Ja, det är, sägs att det är en sorgens veckända det här för alla som gillar Kent när Kent ska sluta och ger sin sista konsert i livet imorgon. Tror vi på det? Det tror vi absolut. Ja. Har man följt Kent, de menar det, så att säga. Det är ett väldigt allvarligt band. Det är ett väldigt allvarligt band. Det finns ju förstås en sorts humor i, men det är liksom har varit Kents signum. Att de har extremt allvarligt namn eller band. Den största allsångslåten är Vi ska alla en gång dö, säger en del. Du sa att det finns humor. Var? Skrattar de åt oss bakom kulisserna? Ja, men det finns en sorts humor i bandet, tror jag. Att de är väldigt medvetna om vad de gör. Men jag tänkte att vi kan prata om varför Kent har blivit Sveriges största rockband de senaste 20 åren. Så vi kan påminna om Kent. Mm. Jag tänkte som ett exempel på hur stora Kent är, kan man ha Grammy som exempel. Kent har ju väldigt mycket att vi är mot världen, vi är missförstådda så. Men om man tittar då på de som har fått flest Grammys genom alla tider. Man ska komma ihåg dock att Grammyskalan var nedlagd från 1973 till 1987. Det var annars andra tider då. Benny annars som för övrigt idag fyller 70 år. Benny fyller 70 år. Ja. Så att ABBA är helt borta från den här statistiken till exempel. Men det här är de som har fått flest Grammys genom tiderna. Och allra flest då så har vi Kent ganska överlägset till och med. Som har fått 18 om man räknar in de tre till Jocke Berg. Mm. Och igår när Grammys offentliggjordes så fick de ytterligare 3 nomineringar. Men det här med att de då lyckas bibehålla någon slags utanförskapskänsla samtidigt som de i allra högsta grad är hyperkommersiella. Hur har de lyckats med det? Jag tror att de speglar ju... Utanförskapet finns i Kent. Om man kollar på Kents utveckling så speglar den Sveriges utveckling. Att Kent startade 1990, precis mitt under finanskrisens värsta år. Då det liksom företag gick omkull hela tiden. Det fanns inga jobb. Och folk började flytta väldigt mycket från landsorten till storstaden, som vi kan se den utvecklingen. Och det är så många som känner igen sig att komma från en mindre stad, flytta till en större och den vilsenheten i det. Så att Kent har ju använt Eskilstuna som liksom sin plats att skildra saker och hela tiden skildra den här utanförskapet som jag tror alla i alla städer kan identifiera sig med. Mm. Mm. Och sen har de ju varit väldigt PR-genier, kan man säga så. Ja, eller jag tycker att PR-genier blir lite cyniskt, men de har väldigt, väldigt konsekventa. Jag tänkte på Kents texter också. Vi kan ta ett par exempel vad de faktiskt sjunger om. Det här är från en låt som heter LSD någon då. Och just de här bilderna, den här ringen på centralen. Jag tror att det är en sån här hemvändargrej. Att alla som åker tillbaka till sina mindre städer, jag kommer från Linköping till exempel. Då syns man på centralen i Stockholm. Det är liksom symbolen för var man kommer ifrån och vad man har lämnat. Det är väldigt typisk Kent-text här. Ett annat exempel som också handlar om delvis samma sak. Där de skildrar då Kungsholms torg där Jocke Berg bor och kom 1993 som en okänd kontinent. Att han är liksom en upptäcktsresande i Stockholm. Men jag tror att det är de här låtarna som folk står och sjunger med i och känner att Kent är vårt band. De är ju liksom inga underhållare. De har sagt nej till Så mycket bättre. De har sagt nej till Allsång på Skansen. Så de är ganska tjurskalliga och konsekventa och aldrig kompromissat med någonting. Jag har en teori. Eller det vet jag inte om det är en teori förresten. Jag tycker att Kent är rätt tråkiga som band. Jag tycker att Jocke Berg stundtals är asbra. Kompositör. Han är liksom som Zlatan i Kenty, om vi ska prata Linköping. Alltså ett ganska dåligt... Kent som band är inte så kul att lyssna på. Jocke Berg är genial. Mm. Fast jag tror att det är då... Om man kollar nu, ikväll är 38 000, igår var det 38 000. Jo, men jag vet att jag har fel. Nej, men jag tror att det är ganska typiskt Kent, för att
antingen så gillar man det och då älskar man sönder det, eller så förstår man ingenting. Jag tror det är ganska typiskt för Kent. Medan, säg Håkan Hellström, tror jag de flesta tycker om. Mm. Att han är en mer traditionell underhållare på scen. Jag tror att de flesta gillar honom. Men Kent tror jag, hälften älskar och hälften tycker att du förstår ingenting. Mm. Ja. Så för, om man tittar, nu kanske det handlar mindre om Kent och mer om människan, men just det där att man kommer... nästan 90% av alla som bor i en stad, 99, är ju inflyttade. Och precis, ändå så bibehåller man den här känslan av att man inte att man kommer någon annanstans ifrån. Stockholm växer ju med så här 30-35 000 om året. Och alla känner att jag är unik i Stockholm, jag känner mig ensam här. Fast alla gör det, så att säga. Men Kent har ju väldigt sjungit om det här bättre än någon annan. Kanske finns något masochistiskt. Vi behöver den här känslan. Det finns absolut något masochistiskt. Det går ju tillbaka till liksom Luther, Sverige, det här. Det finns ju definitivt där man så kistiskt ska sitta i kyrkbänkarna. Kent har ju absolut, det finns ett drag av det också, att det var en gudstjänst med Kent-låtar för några dagar sedan. Mm. Det går definitivt tillbaka till en väldigt gammal. Ska du gå på sista konserten? Jag ska absolut gå på sista. Har du höga förväntningar? På mellansnacket? Jag har noll förväntningar på mellansnacket. Nej, men jag har ju följt med Kent genom hela resan. Så att jag tycker att det och just att de tar farväl på det här sättet känns ju väldigt unikt. Unikt sätt, får man ju säga. Jag tänkte den totala motsatsen som har seglat upp som faktiskt den mest spelade jullåten i hela världen just nu är den här 22 år gamla Mariah Carey-låten. Du har sjungit på den hela morgonen. Ja, det var lite, precis. Och framförallt så tänker jag, vad roligt att vår kollega Tilde de Paula har gjort karriär med den här låten och ligger högst på alla listor. Hon är jättelik Tilde, men alla blir glada av den här låten. Det är intressant, den kom 94 på ett jular. Man tror att den skulle försvinna, men det här är, skulle jag säga, den nya White Christmas. White Christmas kom 42, har hållit sig väldigt länge, men den här låten är större. Mm. Och sen tänkte alla sista tips inför julhelgen. Många vill försöka beta av tv-serier man inte har sett. Och ska man välja en skulle jag rekommendera en serie som blev nominerad till Golden Globes nu, som heter The Night Of, som är en amerikansk miniserie, ett rättsdrama. The Night Of? The Night Of, men jättebra, väldigt otäck, väldigt spännande serie. Ska man välja en så skulle jag rekommendera The Night Of. Då tar vi den. Tack, Jan Gradvall.